Alô, tjenare. Ska ni köra? Tänkte det. Ja. Bra, funkar. Ja. Ska du också köra den här e-bot? Ja, tänkte jag. Jag kör den. Får jag se hur det känns. Det är bra. Ja, får jag lite se hur långt jag hinner. Jag är till en möte idag klockan 7. Så att, okej, ja. Be tight. Ja. Jag får ansluta till det. Tja. Smita in lite senare får jag. Ja. Jag tror ett varv kan ta lite drygt. Ja, eller 30-32 kan. Jag vet. Ja. Testa med backen sen. Ska vi se vad klockan är. Är det också vi att komma för sent till möten? Är det cyklister för dem som står så att det kommer... De vet att det är det. Är det något som har kommit nyligen? Ja, det kom idag. Ja, för en eftermiddag. Alltså, jag tycker det är ju bra att han har rätt. Absolut. Men sen förstår jag ju inte vissa kommentarer som verkar tycka att det är okej med sandbagging. Nej. Och vi har ju problemet. Jag håller med. Vi har ett jätteproblem med. Det var ju en som är med i Slate. Ja. Jag kör med Slate. Ja. Ja, alltså, körde ju igår då. Och det ska, han låg bakom oss. Några hundra bakom bara tryckte hur mycket vatten som helst. Ja. Och sen att vi var, han körde så här med stora delar av loppet. Han bröt. Ja, men det var väl han slovenen va? Ja. Eller? Ja. Och vi har ju också problem med den där Fuchsia. Det är flera av dem som jag har åkat. Nu har ju någon sandbaggat sig ner igen i det där. Var det inte han som stod som friåkare? Det är ju jävla idiotiskt. Jag fattar ingenting. Ja, men jag fattar inte. Hur kan man hålla på så där? Hur kan man känna någon nöjning? Jag fattar inte. Det är ungefär som en annan skulle ha varit i BRC och bara kört skit nu. Jag menar, det har man väl inte känt mot tillfället. Ja, inte jag i alla fall. De gör det väl bara för att känna sig duktiga någon gång. Det gör de aldrig annars. Jag har då. Ja, jag tycker det är beklagligt. Vi har ju problemet i teamet också. Ja, men så är det. Det har vi. Ja, inte på gränsen. Det finns personer som har valt att köra extra lugnt bara för att man ska komma ner till C igen.
och sen väljer man att köra sådana event som gör att man inte kommer upp i B. Personen i fråga vet om det här, vet min inställning kring det här. Jag väljer ingen, eller jag nämner inga namn, då har jag inte sagt något. Ja, jag har en stream igång. Jag har mutat ljudet sedan en tid tillbaka, så att nej, nu drar jag på ljudet igen. Lycka till. Lycka till, Anna. Det här lugnt kommer inte gå imorgon, Mattsson. Nej, jag kan säga att jag tänker inte gå för några försök till poäng idag så. Nej. Så jävla vad trötta ben jag har. Jag tror inte ens det är någon idé att försöka ta spurten där. Ja. Bland annat han, Bike Doctor kommer gå. Oh ja. Han kommer trycka mycket. Han kan ju trycka typ 12-13 watt. Då kan han få göra det, tycker jag. Han är ändå med listan. Ja, men alltså det sjuka är att han får poäng. Om man ska liksom ha den regeln att ja, 4 är minimum, ska jag inte få någon poäng överhuvudtaget. Och han skryter ju om att han vinner de här loppen. En jävla merit att vinna. Ja, när man är en till två man liksom. Men jag har kollat lite honom på Swift Power. Han kör ju bara korta race. Han har ju vunnit både i B och i A. Så det är också en sån herre.
start. Jag tror det var Jan som var framme och pressade. Nej, Grio. Jan. Nej, Mattsson var det. Ja, var det Mats? Nej, som vanligt. Likadant ute. Benen, de är ju trötta. Jag hade i princip bara köra de första 7 minuterna på Epidama Warp. Jag har inte ens värmt upp jag. Flatland är inte platt, kan jag meddela. Nej, jag menar flatroot. Nej, flatland är inte köra in på taget. Ja, nej, det var kul. Roligt och roligt. Winter ska inte vara roligt. Ännu roligare var den där jag körde med Jonathan och Lans. Det var typ där också, Mercury Island också. Jag minns inte exakt vad banan hette, men det var roligt. Alltså, var det uppförsbackar så kan det inte vara kul. Jo, det var skitkul. Gick det hårt kan det inte vara kul. Nej, jag blir rastlös då, vet du. Det hade varit jag och Robin igår, men kanske det. Vi körde ju Group Ride efter, men sista kvarten så var det att köra intervaller istället. Eller TPT. Jaha, jag kör med Cervelo-hojen, ja. Och diskhjul. Ja, det var trevligt. Ja. Jag tänkte på frånen, men sen kom jag på det att... Den har du inte. Nej. Någon har glömt att ställa in den i garaget. Ja, det är dåligt stil och twist som ger den till mig. Dålig stil av dig att du inte klipper de sista höjdmeterna, tycker jag mest. Det gäller ju bara att hänga med imorgon alltså. Annars kan det bara gå natt. Ja, tappar man det så är det ju bra. Och det gäller ju inte sluta trampa när du går ner. Aldrig sluta trampa. Vi har väl en spurt innan det blir akvedukten ändå, så att det... Ja.
va? Nej, jag minns inte. Eller så jag får med farten. Bra, ja. Ja, bra.
på Mattsson. Ja, bra. Det är lugnt nu igen. Tyskarna verkar heta. Ja. De har ju matchat trommen mot det här kittet ju. Ser ni det här? Nu backen börjar. Tycker du kunna ta ett höger där istället?
kanske ska ha bil imorgon också. Ja. Ja, jag har ett möte att passa. Bra Janne, eller Jan. Ja, bra. Godde. Oh!
Det är chansen att du får ta in den. Det är klart. Ja, vi borde ta den. Ja, vi har en start. Ja. Man kommer ju tjäna på att ligga i grupper utför. Ja. Jag tyckte det gick hyfsat kontrollerat i backen ändå. Ja. Han lurar sig när han går över den där linjen där uppe. Ja. Det lutar ju fortfarande lite upp. Ja, ja, du måste fortsätta. Ja. Hålla nästan lika högre tryck. Ja. Han tror att det är över där, men det är ju inte det. Det kommer ju vara några stolar som försöker gå själv. Ja, men, tack, jag måste vidare. Ja, vi hörs. Ja. Hörs då med. Ja. Hej.